Vi börjar videon, bara så jag vet. Hej och välkomna till en ny video. Idag ska vi köra med Alexons. Alltså, only you can prevent V-Bucks. Jag tror det mest inte är sant. Det bara, likea så får du 5000 V-Bucks. Du ser liksom, alltså, om det är för sant, om det är sant för att vara så här jättesant, då är det inte sant. Om det är så här, det är ju, då är det sant. Men vad landar vi? Jag landar den här, ta ladan. Andra ladan. Nej, det är någon annan, någon hunting. Alex, har någon grön hunting? Vi ska ta ett vapen då. Jag hämtar ett vapen. Nej, jag dör honom! Jag skulle ha sett det där! Ja, jag såg nästan. Jag skulle ha sett det där. Jag tog honom med sniper. Nice. Det var så jäkla snyggt. Jag har en trap nu. Åh, det är det roliga är att det bara finns sniperskott. Ja den. Åh, jag träffade honom! Ja. Jag hjälper dig på något sätt. Jag har eliminerat honom, förlåt. Men det var någon annan som sköt mig då. En annan sköt? Alltså, ja, åt typ väst. Väst 200 någonting tror jag. Jag vet inte. Han var ju väldigt snabb på att göra en headshot på mig. Och där är han! Han är där ute! Han är bäst man. Det är pikar. Nej! Nej! Han är pro alltså. Ja, det gick ju bra. Vi kan köra en match till. Jag fler. Ja, men då fortsätter ju min video i alla fall. Ja, men vänta. Alltså en match, sen släpper jag ut den här videon.
Hoppas det inte är för långt. Då blir det inte bra sånt. Så det blir inte så nice. Jaha, så du menar att du inte ska avsluta att spela nu? Nej, alltså jag ska avsluta videon. När jag får 1K. Då vet jag inte vad jag ska släppa ut för videon. Men jag vet inte, om jag får 1K, då kommer jag fråga alla tips vad jag ska ha för 1K-video. Borde ha typ såhär extra lång. Ja, men nu har jag i alla fall 7 prenumeranter, så det blir bra. Jag gissar på om ett och ett halvt år kommer du ha tusen. Ja. Jag kan försöka innan jag gör videos. Mitt mål är att göra 2 videos vartenda dag. Fast när skolan börjar kommer jag göra nog en. Eller så hinner jag inte. Skolan är så dålig. Boo. Ska han ens gå i skolan? Va? Jag tänkte poängen med att gå i skolan. Inte jag eller? Jag menar lärarna suger. Nej, det får jag. Nej, han har skrivit mig av. Jag har ingenting. Ner sniper, jag har ingenting. Han langar skott på mig. Att han inte ska se. Jag ska göra så han förstör den här väggen. Alltså jag har hittat 3 stycken träd. Så länge har jag förstört en. 4 träd har jag hittat. Annars, alltså den här vapnet förstör allting. Jag har en massa bär på min vapen. Wow! Vad är detta? What? Det är han som har vapen. Jag kör! Ge mig dem där! Alltså lägg av! Han är bara efter mig! Ja, men då var det i alla fall den videon. Tills vi i nästa video.